Tjena, det var Olle Blomqvist här. Jag står här med den nya turnébilen. Ni får dock inte veta vad det är för någon än, men här är en av dem på däckcentrum som pillar med bilen. Vad tycker du om bilen? Ja, det är fin. Ja. Kommer den bli någonting som syns sen när den är klar, tror du? Ja, absolut. Ja. Om man ser hur den andra bilen var, så kommer den synas bra den här med. Så. Det får vi hoppas. Ja, absolut. Och jag är otroligt tacksam för den sponsring som jag får av Däckcentrum. De fixar allt när det gäller däck och fälg, och vi har ett väldigt fint samarbete.